Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet. Invändigt ett upside down cake utifrån nummer 2 Ferrari Silas. Här kommer också nummer 5 Livy Love. 2 Ferrari Silas, 5 Livy Love. Galopp för nummer 1. Nummer 1 upside down cake där bakom. Galopp för nummer 4 Completely Perfect. Fram via tredje spår kommer nummer 6 No Limit Jimmit. 2 Ferrari Silas med 6 No Limit Jimmit på utsidan där bakom. Diskvalificerad nummer 4 Completely Perfect Ola Samuelsson. Då favoriten 6 No Limit Jimmit tagit ledningen före 2 Ferrari Silas 5 Livy Love. Sedan har vi ett upside down cake som på utsidan har nummer 3 Get Ready On Tour. Där bakom 10 Big Farmer med nummer 9 Nemo Rolls invändigt. Sedan är det 8 Moikaner och nummer 12 Cali Pigeon. Avslutar gör sedan nummer 11 Global Secrecy och 7 Star och Unique. Men där framme har vi favoriten 6 No Limit Jimmit upp till första varvet på 1.11,7. Leder med 2 Ferrari Silas närmast fram då via tredje spår nummer 3 Get Ready On Tour. Spåren också nummer 10 Big Farmer. Men då har 6 No Limit Jimmit dragit undan någon längd fram i ledningen. Fram som andra häst då via tredje spår nummer 3 Get Ready On Tour. Men 6 No Limit Jimmit kommer in på upploppet i några längders ledning. Längre ut kommer också 10 Big Farmer och 12 Cali Pigeon. Men det är långt fram till 6 No Limit Jimmit. 6 No Limit Jimmit i klar ledning är 100 meter från mål och på väg mot en överlägsen seger. 6 No Limit Jimmit. Conny Lugauer är en av de hetaste i Travsverige just nu. Han har en av favoriterna i svensk travkriterium, Campo Bahia, nästa vecka. Nu har han plockat hem segern här tillsammans med No Limit Jimmit. Grattis! Tack ska du ha. Hemskt vad bra den här var ikväll. Ja, alltså hon var redan för 3 veckor sedan jättefin på en V75-lopp och jag var det lite nytt i disciplin 600 meter. Det var lite nytt, men ja, det är bra känslan innan. Han sprang på väldigt bra där framme. Ja, ja, han är stark och han var loppsugen. Och ja, det kändes på tryck i honom, så jag låt bara tävla honom lite på. Du var helt överlägsen. Hästen. Ja, och du. Du var ju med där i alla fall. Ja, ja, ja. Du, vilken vecka vi har här, Conny. Vi kan väl börja med att backa till igår då och Campo Bahia. Ja, det är naturligtvis jättehäftigt för oss och vi är oerhört stolta och glada. Och se också fram emot final, för att vi tror att vi har en häst som kan också vinna det loppet, och det är naturligtvis väldigt spännande. Hur var känslan igår? Jag lättade helt enkelt, för att vi kunde inte, efter han presterade så bra näst sista gången, kunde vi inte med överraska så positivt, så det var mer en krav. Men den tar vi gärna på oss. Mm. Nu är det dags för final nästa helg. Ja, precis. Och så ska Spartan Kronos starta på fredag. Ja, det blir också jättespännande, för att den hästen den ligger med väldigt varmt och hjärtan. Och jag slipper att fixa och hoppas han får det lite bättre till i svingarna. Det är det som jag inte är så nöjd med honom. Men han har gjort en väldigt bra provlopp, tycker jag. Och, jag körde 11 här i provlopp. Men det är med också tungen, för att de snabblopp, de möter man alltid bra hästar. Och jag vill ha dem redan innan de startar. Det är spännande. Och så hinner du med en tur till Paris imorgon, va? Ja, det blev också spännande. Jag fick idag läste jag Paris Tour, så jag blev förmodligen andra hans favorit. Så Sara One ska starta det, vi ska säga. Ja, precis, precis. Och jag hoppas jag får en vettig position och bra läge och få med en slant hem. Vilken vecka, det har ju börjat strålande. Ja, jag hoppas jag håller i. Grattis. Tack. Jag byter ett ord med Simon som står här också. Vad säger du om segern? Det är väl kul att han får visa upp sig från sitt bästa jag. Han var ju helt överlägsen. Ja, jag såg, man ser ju så dåligt där bortifrån, men det såg väldigt bra ut. Du såg väl att han vann lätt, va? Ja, det gjorde jag, absolut gjorde han. Ja, han har varit jättefin i träningen hemma och vi hade stora förhoppningar på här idag. Så att, det är jävligt roligt. Grattis! Tack så mycket.
No Limit Jimmit har plockat hem segern i V86 3. Bäcke Tillys lopp.